Sådär, den här uppgiften är lite rolig för den blir ju att man får tänka till lite grann. Jag har ett rutnät och där representerar jag vektorerna u och w. U har jag så och w har jag så. Rita i samma rutnät en representant för vektorn v som uppfyller att 2 u minus 2 v är lika med w. Så det jag gör här det är att jag hakar på vektorn u på den här vektorn v så att startpunkten för vektorn u blir lika stor. Så då tittar jag en ruta, två ruta, tre ruta, fyra rutor och två rutor upp. Så jag tar där och börjar rita med linjal. Fyra rutor och två rutor. Här har jag ett u. Och sen lägger jag på u igen. Då blir det fyra rutor. Två, tre och så sen två uppåt. Så om den där är vektorn u och den där är vektorn u. Då måste den här vara två stycken u-vektor. Och sen är det så här då att den här minus v det måste vara en vektor som kommer därifrån och på vägen mot den andra spetsen. Så om jag har minus 2 v så får jag alltså det hela den här sträckan vi kan ta och rita den med jag ritar den så här. och Då ser jag det att jag har två rutor och två rutor, så, två rutor ner och två rutor så. Så här så har jag ett minus v-vektor. Och här så har jag minus v-vektorn. där. Och om jag nu har minus v-vektor som är ritad därifrån ner dit med pilen så. Så v-vektorn, det är ju en vektor som är ritad åt andra hållet. Lika lång men riktningen är rakt motsatt håll. Så det betyder att jag får en vektor som ser ut så här. Och vektorn v, den ser ut sådär då. Två rutor så och två rutor uppåt.